kul att ni är här, allihop. Hör ni mig? Hörs jag nu? Ja. Jag är så roligt. Jag ska köra några låtar akustiskt. Och sen får ni köpa vår skiva. Och så ska vi sanera den. Hallå. Hallå. Och jag vet att det
så här snabbt i slutet. Det blir jävligt långt där. Clown i alla 42